Här ska ni få se en av våra häftigaste saker på mässan i år. Det är en så kallad draksumak. Och sumak är då den kaukasiska benämningen på en matta utförd i snärjväv. Man snärjer sig här då över varpen. Det betyder att mattan blir lite tjockare än en keli, men samtidigt tunnare då än en knuten matta. När det gäller mönstret, den har då de här diagonala motiven och andra stora dekorer. Det är mycket mer ovanligt, och framförallt så har vi det här motivet här som är då en förkrympt och hårt stiliserad drake. Och drakarna var då väldigt vanliga som suveränitetssymboler bland annat. Om den här ska säljas någon gång, kanske på mässan, då är det kanske inte en samlare som köper, utan det är en vanligt estetiskt lagd person som bejaka sina känslor. För att en sån här matta köper man med hjärtat. Man förälskar sig i den, och sen så det fina i det hela är att det här är mycket, mycket, mycket billigare än en sån. Dessutom är ju större. Så att man kan täcka en hel vägg om man vill. Eller man kan möblera ett helt rum på golvet. Men om jag skulle få välja så vill jag helst att den ska hänga på en vägg.